Vilket tal är X? Och Jag ser här vänstersidan och högersidan. Det ser ut som om vänstersidan är grundpotensform av högersidan. Så om jag skriver om då den här högersidan så att jag får det i grundpotensform. Så kan jag bestämma vad det här xet är. 66 000. Om jag vill skriva det i grundpotensform så måste jag flytta det här kommatecknet så jag kommer dit till 6,6 och så skriver jag 10 upphöjt till. Så räknar jag hur många steg jag har flyttat. Jag har flyttat 1, 2, 3, 4 så upphöjt till 4. Så det betyder att det här Xet det är ju den här exponenten 4. Så svar. X lika med 4.